Barcelona, Atletico Madrid, vad ser du? Jag var en av dem som ändå förutspådde den här förra matchen, att de skulle vinna Barcelona. De såg väldigt bra ut, har sett väldigt bra ut, framförallt de här tre där framme. Men det sagt så tror jag att den här mötet blir en helt annan affär, för Atletico Madrid fick sin knäpp på näsan, och känner man Simeone rätt så kommer han stuva om lite taktiskt. De kommer spela ännu mer grisigt, ännu längre ner, se till att förstöra Neymar som var briljant i spelet, kommer inte vara samma utrymme. Messi är väl svår att stoppa, men honom kan de i alla fall hålla borta från chanser. Så att det kommer bli en helt annan historia. Men Barcelona, om de här är lika bra som de var i förra mötet, för det var de som var riktigt bra, det var inte Atletico Madrid som var dåliga, ja, då blir det ju ändå svårt för Atletico Madrid. Det är i alla fall en, ja, vad ska vi säga, det är giganternas kamp. Det är fruktansvärt spännande match.